Jag heter Henrik, är 39 år gammal och bor i Linköping. Caroline har bjudit hit mig. Idag har jag bjudit hit Henrik. Vi har dejtat ett tag och brutit ett par gånger. Jag var kursledare i BUK och Henrik gick en nybörjarkurs i BUK. Hon var ju snäll att ta hand om mig liksom, när jag var ny på inom dansen. Först då började väl så. Men då var man ju bara, då tänkte man så här, det finns inte en chans. I och med att hon var liksom lärare och du vet, en massa elever liksom så tänkte man, ja, henne har man ingen chans på, tänkte man så. Vi började dejta i juni förra sommaren. Och så skulle Henrik åka till Thailand. Så till slut så bokade jag mig en biljett och åkte ner till honom. Då var det riktigt bra när vi var i Thailand, ja. Det var ju lite upp och ner. Alltså jag var ju, försökte vara ganska tydlig med från början att jag ville ta det lugnt liksom så. Medan det känns som att Karro ville bara blåsa på liksom. Och så blev det liksom, jag känner mig lite kvävd och drar mig undan. Och så blev det bara värre och värre liksom. Vi gjorde slut. Jag vill ta reda på om det finns någonting och hur vi vill ha det. Jag har aldrig talat om för honom att jag älskar honom. Det bästa vore att vi gick härifrån tillsammans idag. Jag hoppas det. Tjena. Har du lurat in mig på nu? Ja, det kan man ju undra. Jag vill inte att det ska vara en massa bråk och tjafs. Och hoppas få ut att vi kanske kan prata om några grejer som vi inte har kunnat prata om innan. Har jag sårat dig? Ja, det har nog hänt, absolut. Men det vet jag nästan att jag har, så att, det är jättetråkigt. Mm. Det är som vi, alltså det är säkert inte flera, men det jag tänker på är ju, var var vi? Vi var i Vadstena och dansade. När du går bort och bokar en dans med någon. Och jag vet att du ska med mig hem. Och när jag kollar på din Facebook-sida och inser att du har delat två bilder på henne. Men aldrig delat någon bild på mig. På det sättet. Man ser hur tråkande ser ut när du dansar med mig och så dansar du med henne precis efter, för de danserna kom precis på följd eftersom du bokar henne till nästa. Så jag är uttråkad när jag dansar med dig? Ja, och så tittar du på henne och så bara flinar du upp och blir generad och alltså man bara ser och bara, okej, det är så det ligger till. Just sådana där grejer, alltså det där jag inte förstår mig på dig, att du liksom analyserar saker som inte är något liksom. Jag är inte sån som gillar att dela 50-11 olika bilder på, nej, men det vet jag. På min Facebook-sida liksom, utan jag väljer, men liksom att jag med flit väljer bort dig. Det är så du menar, eller hur? Ja, det var det så det kändes då i alla fall. Ja. Absolut. Mm. Ja. Det gjorde det. Ja. Definitivt då. Alltså, jag vill inte stå bredvid och se. Men dansade inte vi efter sen, eller hur var det? Nej, jag kommer inte ihåg. Nej, vi gjorde inte det. Tack. Varför prioriterade du inte oss? Oj, vilken svår fråga. Tänker du hela tiden eller tänker du något specifika tillfälle? Det känns som vänner har gått före många gånger. Och sen var det ju specifikt den sista skärtorsdagen såklart. Ja, just det. Skärtorsdag. Det var ju då det var det stora, liksom. Mm.
Och jag tyckte inte att det var ett bra ställe att åka till. Precis. Mm. Han ville åka dansa. Och jag hade varit på det dansstället en gång tidigare. Det är lite för mycket fylla. Det är inte sån dans som vi dansar i vanliga fall. Han blev sur för att jag blev sur. Så han åkte med en kompis. Och då sa du, eller skicka och skrev att ja, då får du åka dit med någon annan. Och då, men tjejer säger saker som de inte menar. Ja, jag vet, och det förstår jag också. Men då blev jag bara så irriterad och tänkte, ja men säger du så, då gör jag det. Då gjorde du det. Du gjorde det. Jag märkte det. Precis. Utan att höra av dig mer, tack. Ja. Mm. Och sen var det färdigt. Sen var det färdigt. Nej, men jag var irriterad liksom. Hade du bara låtit mig åka då med mina kompisar och sen skulle vi umgås dagen efter? Det var tvärtyst. Tisdag, onsdag, torsdag. Ja, okej. Okay. Ja, men det kan ju bero sig i och för sig på andra saker. Mm, just det. Att jag försökte påverka. Utifrån. Vi åkte på dansen och då höll hon på att skicka meddelanden till mina kompisar och försökte övertala dem att det var jättedåligt och där så att de inte skulle åka dit heller. Och då när jag fick reda på det, då var jag riktigt irriterad. Det känns som att det var spiken i kistan. Hela den grejen för mig är en big issue, alltså, att man gör så. Jag förstår det. Och då märkte du också att jag blev jävligt irriterad då. Ja, det märkte jag. Vad vill du ha av mig? Lite mer av din tid. Prioritera att umgås. Bli erkänd. Så ser det ut. Alltså jag blir... När du ligger på så där ibland, då blir man liksom bara kvävd och... Ja. Mm. Jag kanske väntar med min planering för att jag inte vet vad du vill göra. För att jag vill se, ja men vilken dag har du tänkt att gå ut med dina kompisar? Och sen kan jag bestämma med mina. Alltså jag väntar ju in... Istället för att ställa en rak fråga, vilken dag vill du att vi ses? Ja, precis. Det är ju det jag inte gillar när du gör så, att du bara väntar på och låta mig... Mm. Typ att du inte har något eget att göra, liksom. Jag har eget att göra. Jo, jag vet att jag har det. Jag har många som rör i mig. Precis. Men jag talar om för mina kompisar. Vänta, jag kan inte tala om för dig om jag vill umgås med dig förrän jag vet vad Henrik har tänkt att göra. Ja, fast... För jag sätter dig i prio 1. Ja, okej. Okay. Mm. Jag förstår det. Jag säger detsamma fortfarande. Att jag tycker det är skitjobbigt när du gör så. Ja. Mm. Att det hade varit bättre om vi hade bara bestämt att ja, men den dagen så... Ja. Men om jag hade bestämt 4 dagar. Rakt av bara. Nu ska jag umgås med mina vänner. Tjabbo. Vi ses om 3 veckor. Hej då. Hur kul hade det varit? Nej, det hade jag säkert. Men... Jag tror att du hade haft något att säga till dem. Eller liksom lite säga så. Till om dem. Ja, absolut. Mm. Ska vi försöka igen? Mm. Jag kan inte sitta och lova här och nu att jag tycker att vi ska köra all in. Men jag tycker att vi startar om som vänner och så får vi se. Så får vi se vad som händer. Ja. Vi får bli bättre på att kunna prata med varandra. Kommunikationen är jag och. Så där måste vi bli bättre. Och blir det inte det bättre, då finns det ju liksom ingen chans. Då vet vi ju hur det slutar igen. Nej, men vad bra. Då får jag tacka för att du lurade hit mig. Ja, jag lurade verkligen. Vi får ta en kram. Nej. Tack så mycket. Så hörs vi.
Jag är glad att jag tackade ja till den här dejten. För att det har ju ändå gett något positivt. Vi går härifrån som vänner och sen börjar vi om och försöker kommunicera lite bättre. Och sen får vi se vad det ger. För mig betyder mycket att faktiskt kunna umgås. Frågan är om det blir att umgås som vänner. Men det är klart att jag har förhoppningar om framtiden. Vi börjar som vänner så får vi se vad kommunikationen kan ge.